Jag ger ju alltid bort praktiska saker och alltid saker som har med vädret att göra, såklart. Så att ni får gissa här då. Då vädret... En regnkappa. Nej, jag skojar bara. Rätt! Nästa! Okej, här kommer det. Då vädret är så milt i år, vi ingen snö till julen får. Istället blir det annat dropp, så skynda dig och fäll dig upp. Bra! Det är briljant! Jag har ingen aning om vad det är. Nej, verkligen inte. Ja, jag ska säga att en av våra djupaste traditioner i familjen är alltid rimsuga den 23 tillsammans med gin och tonic, vilket betyder att när jag ska rimma utan så går det så där. Men det här kommer jag i alla fall som till min sambo här, eller festman kanske jag ska säga. Du ställde en fråga och fick knät ditt böja, och ända sedan dess har jag drömt om en slöja. Men ännu har vi inte på bröllop fått röja efter alla år med hästar, barn och blöja. Jag är rätt besviken, det kan jag nu avslöja. Hade ju längtat efter att få glasen höja och njuta av en måltid med rom från en löja. Så i år får du fanta mig dig nöja med en julklapp i form av en tråkig tröja. Bra! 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 En käftsmäll! Ja, där hörde du helt den enkelt. Den lilla grisen. Ja. Fattar den inte det? Ja. Då kan det lika och jag kan säga så här att juvelerarbutikerna har öppet i några timmar till också så här dagen före. Vi får ta dit sen. Ja. Får vi?